Nej men, filmar jag? Jo. Du har inte ställt in på film. Hallå? Sluta! Du har inte ställt in på film. Nej, det har jag faktiskt inte. Vi är hemma. Mm. Okej. Du får inte börja. Men du får inte zooma. Hej och välkommen till Sabinahammar.se. Det här är min videoblogg. Vet du om din näsa? Torra så får jag sår. Varför zoomar du in? Och action! Hej och välkommen till Sabina Hammars videoblogg. Och vi ska svara på hennes frågor just nu. Ska du sitta sådär? Ja, tänkte det va? Hej. Det här är min videoblogg. Nej, det här är hennes videoblogg, inte min. Jag är bara med som ställer in liksom. Och så får hon skulle springa och så här. Och på jag inte svara på hennes frågor. Hon tycker till att hon tycker att... Vi ska bara säga hej. Hej! 1, 2, 3. Hej! Hej! Filmar du? Jag förstår det. Men säg så här. Hej och välkommen till min videoblogg. Jag dreglar. Stäng av! Ja, och det är min flickvän.